var är vi nu då? Vi ska åka till Waiheke. Waiheke Island. Det är som fan vad det för att åka färja. $40 för att åka färja. Fabian, vill du säga hej? Hej. Han är bara nya tillskott i svenska familjen. Jag har fått bankmöte nu i alla fall. Inte jag. Yay. Hej Elin här. Elin bakom dig. Elin säger hej. Hej Morgan. Vad kostar vi ska bo på Viking Line extra large? Oh. Nej, men den där. Det är det. Det är ett hostel. Nej, för extra rika personer. Ja. Som Kylie Jenner skulle backa. Ja. Ska det vara på en sån motsats? Alltså senare. Vad gör man på en sån? Nej, studentkryssning. Det var den senaste kryssning jag var på. Just det, de kastade in en stadsgrupp. Jag skulle inte fylla sig, men den var full så de kastade in min stadsgrupp. Let's go, let's go, the cabin is full if you like. Please go to the fucking cabin, mate, if you can. It's very funny, you wanna go to the cabin and sit down. He's too young, mate. Hey, roomies. Hello. De delar vi rummet, va? Ja. Oh. Hej och välkommen till vlogg 100. Så snabbt redigerar vi inte. Vi kommer upp i 100 vloggar innan vi åker hem. Så jävla får vi köpa hårddisk. Fast inte så svårt, vi ska aldrig hem så. Nej. Så. Fabian, vart ska vi då? Tjena! Vad kallas den här? Backaranken. Jag tror du menar Waiheke. Ska du bada idag? Kanske. Kanske. Kommer du ifrån? Jag kommer från Karlstad. Hur gammal är du? 19. Hur många gånger har du backpackat? Första gången. Hur stor är din väska? Rörs du för lite. Hur mycket väger den? 15 tror jag. Mest onödigaste du har i väskan? Chocktröja! Chocktröja? Ja, chocktröja. Ja, det var allt vi hade från Fabian. 19 år. Hej då! Vi har ju bara dragit hit för att folk säger att hit ska man. Mycket natur så vi ska... Vad gör du? Vad gör du? Nu ska vi... Hallå? Mickes nyheter har kommit tillbaka. Vad tittar vi på, Fabian? Vi tittar på vad som finns i havet här. Då har vi späckhuggare, delfiner, pingviner. Hur låter en pingvin? Så låter en pingvin. Andreas, vad har du att säga till Mickes nyheter? Ja. Vem fan har vi där? Vem är du? Det är Mickes nyheter här. Jag måste få intervjua dig. Går riktigt om att du heter Elin? Det är för cool för dig. Var kommer du ifrån? Alingsås alltså. Mycket bra svar. Det var allt från Mickes nyheter. Och vidare till sporten. Jävla häftiga, det här är snabba cyklar. Det är snabba gänget. Ja, och jag tar några träningsvarv här känner jag. Jag tycker Andreas har tagit den. Ja, jag tar den. Jag är med mig hela Ang-familjen. Fan, fokuserar mig på att cykla. Helvete. We'll be right back.
Wahiki ta motorfordon. Eller gå, för de kommer inte gå så långt. Vi har redan förlorat Elin. Hon gav upp, det var för mycket uppförsbacka för henne. Ja, för fan, det kommer sova gott ikväll. Nu förtjänar vi några öl sen. Ja. Några kannor öl. Ja. Jag har motionerat bort den. Pappa Pären hade varit stolt. Det är klart.